When certain family members avoid the responsibilities for setting and keeping the household rules, you are asking for trouble. Det här vanskap. Det kommer på video. Cisco. Okay. Ja, hej visst. Tack. Det är som en liten gris. Då har du en gris och en hund där. Ja. Ska jag stoppa nu? Nu får du nog stoppa. Yeah.
det blir YouTube idag. Jag ska visa den andra och kolla det här. Det är ju en sån här laserstråle, vet du. Jaha. Ser du? Han fattar ingenting, han bara kan inte stå.